Jag heter Danielle de Vries. Jag är född och uppvuxen här i Göteborg. Jag är en väldigt målinriktad person och jag gillar verkligen utmaningar i livet. Jag brukar alltid tävla mot alla killarna i klassen. Och vem som sprang snabbast och klättrade högst och så ville jag såklart vara bäst i fotboll. Det var faktiskt först senare som jag började dansa och det var det salsa som gällde för mig. Sedan blev det ballett då min lärare upptäckte min arabesk. Så kom jag in på Svenska Ballettskolan i Göteborg. Och jag fortsatte sedan i Stockholm där jag har bott 3 år. Och jag slutar nu i juni, vilket ska bli väldigt skönt. Efter det här projektet Prolog så kommer jag också att stanna kvar här på Göteborgsoperan. Det är jättespännande. Jag är lite nervöst, men jag tror verkligen jag kommer stortrivas här.